välkomna till Felonius sällskapsspel. Nu ska vi ge oss på någonting som är riktigt, riktigt annorlunda. Vi ska spela Bionicle, jakten på Makuta. Ja, det är ett Lego-spel. Det är från Dunspiel faktiskt, och Lego är även involverad i det. Nej, figurerna finns inte med, så det kan ni glömma. Det är från för 2-6 spelare och det är från 8 år. Det är inte sådär jättekrångligt. Man ska samla på sig lite skatter och basker. Och sen ska man ge sig in och bråka med Makuta som håller på att ställa till det för oss. Överlag så är det här mycket intressant som spel betraktat. Men man måste nästan känna till lite grann om bakgrunden till det här med Bionicles. Mitt är från 2002 och jag tror att det går fortfarande att få tag i det här i affärer och så. Vi tar väl och öppnar. Jag ska väl erkänna, jag kan inte reglerna utan till på det här spelet. Jag brukar alltid få läsa på. För det är lite småkrångligt om vad som slår vad. Men titta bara på det faktum att vi har 3 olika typer av tärningar. Fullständigt älskar det bara. Spelet börjar med att man börjar med en toa landning. Det vill säga de här kallas ju för toas och de startar härifrån. De kan sen gå iväg åt olika håll. Och vad de ska göra är att de ska leta upp den här. Man plockar helt enkelt såna här landsbordsplattor ifrån en hög, upp och nervänt givetvis. Och när man väl får tag i den här så hamnar den här ovanpå. Ja, det här är faktiskt en Lego-lock till en Bionicle. Så att det, och det här kan man alltså sätta sin mask om man vill. Det här ska motsvara vad heter han nu igen? Makuta. Och han är hemsk. Så att man gäller verkligen att slå ut honom. Till sin hjälp så har man både masker och man har också Turaga och Kanui. Kanui heter maskerna och Turaga heter de överste prästerna som hjälper dig. Och har du med dig sådana så klarar du dig kanske med att slåss mot den här. Det är lite mycket slump kanske, men framförallt så har du ju valmöjligheten att välja vad du vill slåss mot. Vilka lås du vill öppna och så vidare. Det finns mycket alternativvägar och alternativspår hela tiden. Det är det som jag tycker är bland det bästa. De här ligger här ute och är mycket hjälp. Stora hjälpmedel för att låsa upp olika typer av lås. Överlag så är det lite krångligt och det är väl också därför de sätter det här för just 8 år. Jag skulle kanske tycka att det behöver vara en 10. Men är man intresserad av Bionicle, har kanske sett filmerna om Bionicle, då vet man vad det här går ut på. Det gäller att slå ut Makuta. Mycket snyggt spel, mycket väl tillverkat. Min son och jag har spelat det här jättemycket och det finns ingenting som slits på det helt enkelt. Jag kan väl samtidigt rekommendera också Bionicle kortspelet. Det finns kanske inte kvar så lätt att hitta. Men det finns alltså 4 olika kortlekar man kan slå ihop till en stor. Och då får du också 4 olika spelplaner till ett kortspel. Det spelet är mycket bra också faktiskt. Jag vill gärna rekommendera det. Det här spelet tror jag inte sålde tyvärr så jättebra. Men får ni tag i det? Jag tycker det här är mycket intressant. För här finns en del finesser. Och framförallt så är det mycket snyggt gjort. Rekommenderas varmt. Tack för att ni har tittat. Hej då!